viktigt att kunna dela med sig kunskap man har. Och som forskare, ibland känns det liksom, jag har väldigt mycket kunskap som jag hade för mig själv. Och det är ju inte det som är grejen med att forska egentligen. Det är liksom, man ska forska för samhället. Och jag tycker det är väldigt intressant att komma ut till Forskarfredag, inspirera unga människor som kanske tänker att bli forskare i framtiden. Och bara dela med mig mina kunskap som jag har. Jag skulle jättegärna vilja studera biologi senare i livet. Om celler och kroppen och hur vi människor kan vara snällare mot oss själva. Hitta nya mediciner. Det skulle vara jättecoolt att få studera det, tycker jag. Jag tycker att den här föreläsningen är väldigt intressant. Jag är ganska intresserad i politik, så jag tyckte att det var väldigt intressant att få reda på det. Här bakom som handlar om fysik, där man får äta en majskrok som var med flytande kväve på, så att det kom rök i munnen. Det var väldigt coolt. Det var väldigt kallt att känna på också. Vi är här därför att vi tycker det är superviktigt att dela den forskning som våra forskare tar fram med allmänheten, inte minst ungdomar och barn, eftersom de snart ska kanske välja utbildning, kanske jobb, och vi tror att det finns väldigt mycket spännande saker som våra forskare har att berätta om som de kan tycka är intressant att ta del av och kanske själva bli forskare ändå. Så kom och följ med på Forskarfredag nästa år! Yeah.